Ja. God afton. Mitt namn är Robert Gustafsson. Jag skulle vilja prata lite grann om ett fenomen som med jämna mellanrum drabbar alla människor. Detta fenomen som i, ja, som i sig är helt ofarligt brukar allmänt kallas för déjà vu. God afton. Mitt namn är Robert Gustafsson. Nu kommer jag ut. Mitt namn är Robert Gustafsson. Jag skulle vilja prata lite grann om ett fenomen som med jämna mellanrum drabbar Robert Gustafsson. Jag skulle vilja prata lite grann om ett fenomen som med jämna mellanrum drabbar alla människor. Detta fenomen som, ja, som vi säger helt ofarligt brukar allmänt kallas för god afton. Mitt namn är déjà vu. Jag skulle vilja prata lite grann om Robert Gustafsson som ju med jämna mellanrum drabbar alla människor. Detta mellanrum som i sig är farligt brukar med jämna fenomen drabba alla Gustafsson. Robert som i sig är helt ofarlig skulle vilja tala lite med jämna mellanrum. Detta fenomen som i sig är helt meningslöst brukar med andra ord kallas för ja, vad heter det nu? Ja, det kommer. Kommer i sängen som farfar sa. God afton. Mitt namn är Robert Gustafsson och jag vill gärna med jämna mellanrum. Så länge det inte är helt ofarligt så skulle jag vilja tala lite, men dig har jag i alla fall suttit på. Ja, men det var ju du som hyrde mig och så tog du flytspacken så att det är inte du. Alltså det är inte, nej just det, nej jag tyckte att jag kände igen det. Nej, inte du utan du som sitter bredvid med den stora, just det, att jag kände igen den där näsan som du tuggar på. God afton. Mitt namn är här Gurka både vals och masurka. Jag skulle vilja prata lite grann om ett östrogen som med jämna mellangärden dribblar alla bagerskor. Detta hundben som i sig är helt. Nej men hej! Jag så. Det här var roligt. Jag kände inte igen dig bland alla. Det var här var lustigt. Hon sitter och vinkar här. Det här förstår jag. Det här är en väninna till en kvinna. Till en kvinna som jag lärde känna. En fantastisk. Hon var så läcker. Hon hade alltid kort kjol. Den var så kort hon måste använda hårnät. Det förstår ni. Det är en kvinna som jag aldrig kommer att glömma. Spelar det för roll? Hon är i alla fall gift Gustafsson. Och jag ska prata lite grann om ett fenomen. Men det är ju jag. Ja, det är min fru. Vad är hon med det här gör? Alltså hon ska alltid lägga sig i. Varför ska hon alltid ligga? Jag ligger aldrig med henne. Varför kan jag aldrig få tala med jämna mellanrum? Alltså hon drabbar ju alla människor. Jag blir van. God afton. Mitt namn är Ruben Göransson. Jag skulle vilja måla lite grann med ett fotogen som med jämna mellanrum tar alla vändningar. Detta gummiben som är helt utan cykel skulle helt utan cykel. Vill du vara vänlig och stänga munnen? Ja, men det är så fruktansvärt irriterande. Ja, nej. Nu får ni inte ta illa vid er. Jag vill förstå precis hur ni känner er. Ni sitter här och tror att ni är en fågelholk eller någonting. Jag har själv. En gång gick jag omkring och trodde att jag hade blivit träffad av en luftvärnskanon. Och sen när jag tittade mig i spegeln så hade jag ett stort hål i huvudet. Men sen försvann det när jag slutade gäspa. Så att du ska inte...
Man ska inte tro på så, men du kanske tror är du präst? Nej, jag tror det. Nej, du kanske är prost. Nej, för du har inte de kläderna, men du kanske nyligen har blivit du är nyutnämnd eller du har nyligen blivit prostituerad, ja. Eller nej, nu trissar du upp dig. Du får nej, så inte bli historisk. Så hysterisk. Utan sitt här nu. Du får tro på vad du vill. Jag trodde egentligen aldrig riktigt på flygande tefat förrän jag nöp en servitris lite för hårt i stjärten. Men när du nu har de här symptomen, så ska du, ja just, ska du försöka undvik nu alla typer av upphetsning. Ja. Du får till exempel inte ligga med någon annan än din fru här. Ja. Och hjälper inte det, då kan det vara någon typ av bakterie. Så då får du prova med en penicillinet. Penicillinet som ju biter på det. Vad gör jag här nere nu? Ja, jag har tappat tråden, ja. Just det. Är det inte det ena, så är det andra, sa flickan när hon blödde näsblod. Ja. Så god afton! Jag ska prata lite grann om ett homoslyr som med jämna vardagsrum tar alla vändningar. Detta vardagsrum... Det är så fruktansvärt ont i benen här. Det är skenbenet som sker. Titta, där har jag varit. Så där. God afton.